Och Lisa kanske. Ja. Ja, det är det. Hurra! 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 Oj, vad tjejer! Lägg upp för rådet. Oj, nej. Nu är det.
Hon blev arg. Är det dammsugare i då? Ja, det är det. Är det dammsugare i? Ja, det är det. Ja, ja. Jag sa ju Nicole. Ja. Det är klart. Det gick ju bra. Ja, nu kom igång. Åh, titta. Ja. Vem har du fått den här? Mamma och pappa. Vad gullig. Jag har en redan sån här fast. Spillkroken. Jaha. Är det någon sån här... Någon polishund? Kristall eller? En polishund? Ja, det är någon sån här glasnalle som de har slipat. Ja. Nej. Det är kaffe. Nu slår det över. Ja. Jag har inte börjat dricka kaffe. Hur är det med grejer? Eller vill du? Mm. Ja. Nej, hon har slut på den nu. Snart kommer det viska. Oj, vad fint. Åh, det där var så fint. En liten snö. Var det från? Ja. Var det fina?